Hejsan och välkomna tillbaka till en ny video. Det är, vad är det? Tisdag. Och jag står nu ute i skogen för jag ska ut och ta lite kort. Eller bilder, för Felix hatar om sig kort. Men i alla fall, så ni ska få följa med både idag och imorgon. För imorgon så ska vi åka till Lindesberg igen. För då ska jag ta bort min näsmussla som ni var med och såg sist. Så då blir det en 2 dagars vlogg. Exponent. Gud, ja. Ja. Men vi är klara med din el. Nu sitter vi mitt på ett fall. För här ligger min gammorfar begravd. Smurfen, eller ja, Nils hette han egentligen. Och han ligger här mitt i skogen för att det var här var hans, liksom, hans hus var förut, alltså när han växte upp. Så ruinen efter hans barnhem kan man säga. Och hans cykel, eller hans syskon kanske. Så han ligger här liksom, ni ser det, mitt i skogen. Så man kan säga att det är lugn och ro i alla fall. Alltså nyligen, så att de hade kapacitet och med kunskap och kunna tina. Och barn och sånt till Satan. Men så här är det inte. Det är inte så. Klockan 1 nu. Jag har varit ute i 2 timmar. Och jag har på mig liksom 2 storlekar för stora skor. Så det känns... Alltså mina hälar håller på att gå av. Eller vad säger man? Det är ovanför hälen. Ja, ni fattar i alla fall. Sen är det skit vart jag än går. Alltså så här, snäppet framför mig hela tiden. Så snart kommer jag fram. Alltså, oh. Får vi se om jag kommer hem eller inte. Så som ni hör så är ju Felix igång och kapar. För han har börjat på V8 nu, ska få den klar till ja, säsongen då. Så det är fullt upp. Det blir katternas första sommar nu. Det märks ju direkt att så fort det är soligt ute så de vill ju ut direkt. Så var det häromdagen, det var ute typ 9 timmar, för de vill inte in. Så där är vi hemma hos mamma, eller jag är hemma hos mamma. För vi ska åka neråt och hämta mina syskon och hämta grus. För att lägga igen hörlera efter vägen till oss. Så vi är hemma igen, eller jag är hemma hos mina föräldrar. Och som ni såg, eller kanske inte gjort, men jag fick ett paket från Kiss Brand Store i alla fall. Och det är en present till min äldsta syster. Hon som hjälpte till med gruset, Elin. För hon fyller 17 i helgen. Så den här videon släpps upp söndag, så hon har redan fått dem då. Så det är ingen fara att jag visar dem. Men... en t-shirt. En till t-shirt. Och en till t-shirt. Så jag tror det blir bra. Men jag tänkte i alla fall ställa mig och baka bullarna. Det låter lite sådär att baka bullar. Jag tänkte testa det i alla fall. Får se hur det blir. Men kameran äter lite batteri i alla fall. Så jag kan inte lova att jag filmar klart. Men
Baka ska jag i alla fall. Så kameran dog en sväng. Men det enda jag har gjort är... jag hämtade mer grus och fyllde igen hörlurar. Så nu har degen gjorts klart. Så jag ska hem och hämta hit den. Så ska jag baka bullarna här. Så nu har vi degen. Ska vi fara hem. Sören. Hallå. Hallå. Får du kissa dig nu? Så det är dagen efter nu, onsdag. Klockan är 20 över 11. Och vi ska alldeles strax rulla mot Lindsberg. För jag ska där klockan 1, så jag tror det blir ganska bra. Men jag är ganska nervös. Eller jag är mest nervös för att få själva bedövningssprutan i näsan. Sen tror jag att resten kommer ganska bra. Men det är själva sprutan som inte känns helt. Men i alla fall, jag bakade klart bullarna igår i alla fall. De var lite degiga, men vad fan. Det duger för första gången. Så ja, vi fortsätter väl idag då. How much like paint does not a good buff, doesn't it? This could probably like stick together. Det här experimentet visade att 2/3 av försöket. Så det är klar från sjukhus i alla fall. Det gick bra, antar jag. Men det låter jättekonstigt. Men kunskapsfågeln är Big Brother. Ja, det låter jättekonstigt. Jag ska vara skit i några dagar tydligen. Men sen kommer det bra. I flera dagar? Typ 2 dagar så. Sen blir det bra. Så ja. Så nu har vi precis kommit hem. Klockan är 4:30. Alltså jag hatar det här. Jag får ingen luft och så låter det för jävligt. Men jag tänkte testa en grej jag såg på Instagram. Det var ska jag göra vita skor med bikarbonat och ättika eller vatten och en tandborste. Så vi ska testa. Två delar bikarbonat, en del vatten. Vad fan är det här? Så jag kommer ta 2 delar bikarbonat, 2 teskedar och 1 tesked vatten. Vi testar. Jag ska kolla så jag gör rätt. Yeah. Så ska vi bara vara skrubba, antar jag. Så ska man ha en blöt trasa för att torka rent sen. Så tar jag en kökshandduk.
Ska vi torka rent här eller? Glas och vitt blir det ju om man jämför med här, men det hade säkert blivit kanske lika vitt om man tar diskmedel, vet jag. Har du gått och bytt karriär? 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 Jag hjälper ju bara till, titta här. Gå här, gapan. Vi har ju med bra frilla här snart. Här. Där. Här har vi också en som kikar på oss. Ja, ja. Det är nu fredag. För sist vi såg så var det onsdag. Men jag filmade ingenting igår eftersom Felix åkte med min pappa till Jönköping och hämtade en A-traktor till min syster. Och jag åkte och jobbade. Så det fanns inte så mycket att filma egentligen, så jag hoppar över en dag. Men det är fredag nu i alla fall. Klockan är ungefär 11-12 tror jag. Jag har ingen plan för idag alls. Eller jo, jag ska fota ett samarbete med Candy People. Det är typ det enda. Men... ja. Januari färgar jag helt blont. Och det är sån här utväxt redan. Så vad håller det då? En månad. Hur gör det? Jag är sen på matte. Men ungefär en månad så får jag en sån här utväxt. Stina! Så när jag packar allting för att gå och ta bilder. Jag ska gå in i skogen här borta. Samma med en curry. Och påse med godis och ett bäverskinn. Så jag tänker att jag lägger bäverskinnet i curryen. Ja, på något sätt. Jag tror det blir bra i alla fall. Så nu är vi här. Alltså, här nere stod jag och gjorde introt igår tror jag det var. Nej, det var det inte alls. Ja, skitsamma när jag gjorde introt till den här videon. Så här tror jag att det kan vara bra att lägga curryen där. Vad är det för roligt då? Nej, jo men 2010-2009. Drar du gymmar nu typ? Ja. Ja, vad är det nu då? På gymmet nu då? Jag var inne på era Facebook. Och det är ju så fint handlade. Får du på länge som är här? Så vi är hemma igen. Och jag tror bilderna blir ganska bra. Men vi ska rulla hemåt nu till mina föräldrar. För jag ska hjälpa pappa att stycka ett vildsvin. Oh, hello, lilla Nasse. Oh, hello. Ja. Är det här för Len, den lilla? Mm. Den här är ryggbiffen. För Len är inte så bra. Nej. Det var ju morgonen igen. Men det här går det här att göra typ som fläskfilé med dem här? Ja, det är ju fläskfilé. Men då låter jag de här vara som de är. Jag tog bort ryggen innan.
man vill sen man gör ordning kan man skära bort den här med. Mm. En tunn tillekning bara. Mm. Så det här är då lårbitarna på vildsvinet som jag gör grytbitar av. Och tänker göra, om man säger, grytor såklart. No shit. Och här är ryggfiléerna, ungefär som fläskfilé på en morgongris. Och det här kommer vi att laga till Rolf. Ja, det där kommer vi mara till köttfärs i alla fall. Vi står ute i bon för jag letar efter en målarpensel. Nu kommer jag få ett helvete från morsan för att jag visar det här. Men mamma, så här ser verkligheten ut. Jag får inse det. Just det, så här ser traktorn ut förresten. XC70. Original i princip alltihopa. Klockan är 3. Alltså är klockan ens något viktigt att veta? Jag tycker om när jag tittar på andra videos. För då får man en liten uppfattning om liksom hur lång dagen är. Ja, i alla fall vi är hemma nu. Så det har varit... Fan är det här? Jo, det här är filéerna. Ryggbiff och filéer på vildsvinet. Här är en ryggbiff som vi ska äta ikväll. Du ska hoppa ner. Grytbitar. Köttfärs. Och köttfärs. Så det blir en hel del köttfärs, men det är det som vi använder mest. Det är typ tacos. Allt som man har köttfärs till använder vi vanlig vildsvinsfärs till. Så det går då. Ja. Nu ska vi fara neråt till byn för att kolla om det finns målarfärg. Inte måla, färg till 745, för Felix ska måla klart invändigt. Hans färg han har nu räcker inte. Så vi ska kika. Så den där färgen som Felix skulle ha, den fanns inte. Har du skvallrat om den? Ja. Så då måste vi till Bauhaus. Bauhaus. Köpa färg. Vi ska åka till Kaskoga, det är typ 4-5 mil alltså. Enkel resa. Ah. Det ser inte rik när det inte finns här i stan. Så nu står vi i en tvätthall. Det blir rena. Ja, ah, vi är så jävla skitiga alltså. Usch. Kan inte ta det sån där? Kan du skoja på mig? Jag lovar att jag gör det nästa video med någon som vet vad kunskapsfågel är. Han kan prata exakt som kunskapsfågel. Jag kan prata som alla kan. Lort! Så fort man stänger av kameran är en treåring i bredvid. Nej, jag är ingen treåring. Vad har du gjort då? Jag öppnade väl rutan och sen åkte han inte igen. Han öppnade rutan för att ta tag i det. Kolla vilka tar nu. Hur känns det? Det är ju skumgum. Oh.
folk på, nej man kan inte tvätta bilarna i det här eller vad fan är det här? Det är som en läderpjäsk. Det kan vi inte ta med för mansen. Fia, du var ju från fel håll. Jag filmar ju, nu blir ju du med. Både vlogg och vlogg. Nej men, sluta! Jag ska stå i kö för att prata med henne. Bella! Är det nej, du bländar mig. Eller jag bländar dig, jag vet inte. Så det är dagen efter nu, för jag glömde kameran hemma hos mina föräldrar igår på kalas. Så jag kunde inte ge ett outro. Så nu sitter vi här igen. Men det var egentligen allt för den här videon. Så ni får gilla, dela och prenumerera så syns vi nästa. Hejdå!